Hej hej och välkomna ska ni vara. Vart är du? Jag är i ryggen på dig, jag kommer. Nej, du är framför mig. Nej, jag är bakom dig. Nej, du är framför mig. Ja, nu du, är jag framför, nu är du framför mig. Just det, just, ja, just det. Välkomna ska ni i alla fall vara till ett helt nytt avsnitt här på vår kanal. Ja. Behövde vi ens simma under där? Nej, det behövde vi inte. Nej, det är oklart. Jag vet inte varför vi simmar under där faktiskt. Åh, vad mörkt det är! Ja, vänta. Kan jag bara få stänga av den här? Tack ska du ha, varsågod. Så där har jag en pinne. Vad tycker du om det då? Jag drar på lite. Oj, jäklar, vilket klott. Här var det tuber. Tuber? Ja. Är det kanske där vi kom ifrån? Ja, oklart. Vi är på väg ut i alla fall. Oj, vi ska se om här är det någon typ av benmaskrav. Oj. Benmaskrav. Åh, fy fan vad vidrigt. Det är tydligen en ficklampa på den här. Ja, jag märkte det. Men jag har en pinne. Ja. Och jädra, det är någon typ av vägg här, du. Jäklar, vilken vägg. Ja, det är någon typ av... Det ser ut som att det går att öppna på något sätt. Hej, hej, hej. Jag väntar nu. Var det inte här vi behöver en keycard? Ja, här är det någonting, antar jag, som vi ska göra. Se. Åh, jävlar. Där var jag. Du skräms, sitt jädra äckel. Ja, det var jag. Det var jag. Ja. Och det gick, hur då tycker du? Nej, jag vet inte. Jag vet inte vad som hände faktiskt. Se. Aha! Det är wait. Lägg på en stick eller någonting. Du kan inte lägga på alla dina bra saker. Du, jag vågar inte gå in här för fan. Nej. Min katana! Ja, men ta tillbaka katana. Lägg på något dumt istället. Sten. Du, jag tror att vi går till håll. Vi ska ut och hämta vårt keycard. Är det här verkligen vägen ut? Du vet inte jag. Hur droppar jag sten nu? Aj. Nej, du får hålla i någonting. Typ en skall. Se. Så. Jag lägger den till. Så, nu går vi in. Nej, ta inte sakerna. Nej, jag har tryckt det fel. Tryckte fel, du. Ska vi gå in? Jajamän. Rock'n'roll, Bosse. Hur fan. Jag ska ta av rebreeden också, kanske. Tog du... Det låg... health... Det låg... Tankar har jag tagit. Vadå senap? Nej, jag menar det låg tankar. Syretankar. Du! Ja, det har jag tagit. Ja. Det är ju massa Jaha, jag kan inte bära mer. Okej, GG. Ja. Så nu går vi in här i den här vidriga grottan. Ja då. Hej, hej, hej! Nej! Ja, faktiskt, jag tror du stängde efter mig. Ja, då... det hade varit lite Vad är det här? Nej, jag kolla! Stängde du dörren? Nej, jag gjorde inte det. Nej, men den är öppen. Det är ingen fara. Okej. Här var det skelett som jag virkar. Jag såg någonting. Det är jättekonstigt. Vad är det de tittar på? Jag vet inte. Den stora svarta faran. För fan vad vidrig. Hur? Kolla här, vad gör de? Ofta de har dött sådär. Jo, men det ser så ut ju. Som att de har dött sådär faktiskt. Ja, men så kan man ju inte dö. Skelettet brannar ihop. Det ser ut som värsta nuke-explosion typ. Ja. Och man blir förstenad. Det hör du där? Nej. Det låter som någon som är dålig i magen. Här är det en... Här är det tält. Här är det tält. Jag är lite trött. Ja. Och jag trodde verkligen att du sa att... Här var det B. Att du skulle säga ett B. Och då trodde jag att det var B-näsås. Här var det B. Ja. Oj, är det en massa böcker och skit? Nej. Eller jag bara, ja det är det. Jag hittar biblar och jag hittar Beneath the Limestone, någon jävla bok. Ja. Varför hittar man alltid den där Beneath the Limestone överallt? Det vet inte jag. Jag tar med mig, vad är det här för någonting? Här är det mer syre. Ja. Är det en teckning? Jag hittar en Rusty Axe. Oh! Vad ska jag med den till? Jag väntar, den är ju fan bättre. Wow, den är ju superbra. Oj, den är jättebra. Ja, block jättebra och damage så. Block är superbra. Damage är bättre än den vi har, du, faktiskt. Den är bättre än katanan. Är det det? Ja. Kan man inte dual wielda shits? Det hade varit lite coolt. Kan jag testa att hugga dig? Då? Nej, du ska inte hugga mig. Nej, okej. Okay. Men det var en bra idé. Kan jag testa bara lite grann? Nej, du ska inte testa bara lite grann. Bam! Testa på den. Här! Det ligger en massa klott här i. Ta dem. Här hittar jag kulor. Kulor? Ja, pistolkulor. Ja. Free old gun ammo collected. Men, jaha.
Kontentan här är nu... Är det någon typ av pussel här, eller vadå? Puss, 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 puss. Nej, eller ska vi ner i vattnet där? Jag tror att vi ska härifrån. Varför då? Kan inte jag tända min tändare? Ska vi inte kolla i vattnet först då? Jo. Okej, okay. Rubrider på. Sen måste vi härifrån. Ja, och vi hej. Måste... Åh, oh. Det är jättedjupt här. Oj, oj, vad djupt det är. Men dagens enda mål var ju faktiskt att hitta keycardet. Ja, ja, jo, men det är lättare sagt än gjort. Vi ska hitta ut också. You're cold and wet. You're hot and you're cold. Följer du efter mig nu? Ja. Du lät väldigt tveksam. Ja, ja. Jag är... För det här är en labyrint och vi lär inte hitta ut om vi inte är tillsammans. Jag följer efter dig. Jag har chans på dig. Nej. Nähä. Här ligger något i backen. Vad är det här nu? I backen? Nej, det lär jag ingenting. Okej. Där ser något vitt. Något vitt? Ja, det kanske är ljus. Jag vet inte. Hur fan vad hungrig jag är. Törstig. Jag är jättetörstig. Ah, hej där, rep! Rep! Törstig figgi. Ja, det vita var vattenfallssprut. Ja! Bara en sån sak. Vattenfallssprut alltså. Tar vi av den här rackaren. Nej, vad fan var det där? Fel. Tar vi av den här rackaren och så tar vi dricker lite. Nam, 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 nam. Nam, nam, nam. Oj, jäklar, nu drack jag för mycket. Nam, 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 nam. Kan jag sätta på lite Lizard Skin? Boop. Vad sa vi? Ut, sa vi. Rep. Jag sticker nu. Är då. Är då. Om du håller in i skift så springer du upp för repet. På riktigt, du bara... Men vänta nu, man tappar stammen här kanske. Ja. Det är direkt obra om man ramlar ner sen. Det är korrekt. Oh, jag fryser filen. Det gör jag med. Som en gammal gnu. Jag tänder ett eld här. Det här har vi varit förut. Alltså? Jag tror det. Det känns så. Här ligger det foto ju. Ja. På vad då? På en gammal, jag vet inte. Men det känns en som att vi har varit här förut. Ja, det är nej, för vi har inte sim... Eller... Nej, det har vi kanske inte varit. Då sticker vi ner här igen då, antar jag. Ja, det blir det på. Blubb. Wow, jag trodde det var ett lik. Det var du. Rätt fram här. Det var så lik dig. Ja. Rolig, rolig, rolig. Käft. Oj. Rätt fram här då. Man ser inte så mycket vatten dock. Nej. Whippity figgle. Ja. Nej, men vad jag tänkte på, man skulle kunna ha scuba, vad heter det, sån här skop som man skulle kunna se ordentligt här under. Men du, jag tror det finns. Ja, det gör det säkert. Jag tror det finns. Något vitt. Det är nog bara backen. Är det ljus? Oj. Nu åker vi upp här. Ja. Åh, vilket litet hål! Kolla vilket litet... Jag kommer inte upp, du är i vägen. Wow! Nu vet jag vart vi är. Det är här ju! Är vi här vi är? Rätt i hadrankdammen. Och så kolla, det var värsta sol och grejer. Ja, vad mysigt. Det tycker jag om. Då behöver vi inte frysa längre. Gud vad de låter, de här jädra trattarna. Nu tar jag upp yxan här. Ja. Kom nu, nu vet jag vart vi ska också. Vi ska till... ner till Can... Vad heter de? Candyland. Nej, det ska vi inte. Men vi ska till... De här containrarna, vet du? Ja, de där de som vi har varit vid 100 miljarder gånger. Mm. Det ska finnas en... En ingång där som vi faktiskt har varit inne i. Ja. Och där inne någonstans så ska det finnas ett keycard. Följer du efter mig nu? Ja, det är bra. Jaha, vi är här, ja. Ja, jag vill se på din yxa. Jälar, vad stor den är! Den är typ lika stor som hela din överkropp. Nu är inte din överkropp jättestor då, men... IRL är den ju det. Oj, drack du kaffe? Fan, jag måste också dricka kaffe. Ja, alltså jag har ju varit förkyld ett tag, så att jag har ju jättejobbig hals just nu. Tumma upp för att dricka kaffe. Vet du vad, jag är också, känner mig också lite krasslig, men jag tror det är för att Karro är också lite krasslig, så att jag... Kanske har blivit smittad. Ja, pussa saker. Vad säger du? Pussa så mycket, så här. Inte random pussa saker. Nej, det har varit konstigt faktiskt. Är det här nere i containern? Ja, oklart. Ja, och där ser jag dem till och med. Vänster. Vänster. Det är en massa container. Mm. Just det. Då ska ingången till grottan... Mm.
Ja. Var är någon bergsvägg här uppe till vänster? Bergsvägg. Mm, bergväggen vid containerna. Jag undrar om det kan vara precis ovanför containerna. Nu springer och kollar. Ja. Oj, let's run! Snack. Vad sa du? Jag snackar lite. Sen är det en ö här ute någonstans. Okej. Okay. Vänta nu, är det här vi ska in? Ja, det är fan. Det är in här du, Bosse. Ja, men... Men du, jag undrar om det är den ön där ute som det ligger... den här ön som det ligger någon pistoldel på. Del på. Ja, men då kollar vi där först i så fall. Innan vi går ner i massa gångar och... Ja, jag är lite osäker bara. Jag vet inte... Ja, vi kan bygga en flotte, kanske. Vi har ju en båt ganska nära, tror jag. Ja, vi sticker ut, Figgedig. Vi åker ut. Jag ska se om det finns några hajar här. Hajar du? Jag ser inga hajar. Nej, men jola då. Vart är du då? Jag är precis bakom dig. Ja, är du igång? Ja, visst. Jag är alltid. Jag är som scouten ut. Okej, okay. Då kör jag, Whippin. Ja, men fucking kör. Spring ut, simma mannen. Du kommer dö. Men jag vill också ha delar. Jag blir hellre jagad av hajar. Jag vet inte om jag blir det faktiskt. Kom. Det är jättehöga vågor. Nu börjar jag bli rädd. Nu börjar jag bli rädd, Whippin. Nu känner jag adrenalinet. Jag känner adrenalinet. Jag ser stranden. Det är inte många meter kvar. Jag är trött. Figgen? Jag ser hajar. Figgen? Ja, vad är det? Tänk om vi dör här med alla våra saker. Det är lugnt. Jag står på hajspaning. Kan du hjälpa mig ifall det kommer en haj då? Oh, fy fan vad rädd jag blev. Det kommer en fågel där. Jag kan säga åt hajen på skarpen. En skarp sill. Då ska vi se här. Det ska tydligen finnas massvis med pistoldel. Vad? Pistoldelar. Mm, hopp. Vilken jäkla tur att vi inte träffar på några hajar, du. Du, säg inte för mycket. Ja. Det jag menar var att om vi dör här nu, då kommer ju alla våra saker ramla ner på botten. Och då kommer vi aldrig få dem igen. Nej, det är sant. Det är direkt obra. Vi kanske skulle haft en... Du! Har du en bomb på dig? Nej, tänk för att det har inte jag. Men, vi kan säkert bygga en. Nu ska vi se, tray... Oj, nu tar jag bara upp trayen. Tray, coin... Men det är fel, det är inte Craycoin. Det är wristband, det är en sån här, det är en... Fan, hur var det nu? Mynt? Ja, det är coins. Ja, just det, men det är inte Tray, är det inte? Jo. Nej. Jo, Tray är det ju. Nej. Electronics. Man ska inte ha Tray. Tray ska man inte... Fuck, nu gick den sönder. Jag har alltid haft Tray, är det därför jag... Mynt, wristband, electronics och... Klar! Sprit! Alkohol. Combine. Okej, okay, Whippin. Nej, nej, nej! Spring! Tänt vad det är! Oh! Du missade ju halva... Okej, det funkar ändå. Där har vi någonting! Jag fick två Old Gammo och... Vad fan stod det? En Old Gun Part 6 av 8. 6 av 8? Har vi hittat 6 delar? Nej, nej. Det här är del 6. Jag hittade den inte. I mitt inventory. Ja, där, där. Ja, det är typ hanen. Vad heter det? Inte hanen, det är avsnittet. Det är någonting. Har vi en del? Har vi en del? Ja, nu står ju du och håller din bomb här. Det känns väldigt dumt. Bara så du vet. Just det. Equipa något annat. Just det. Så. Boop. Nu tycker jag jag tycker vi sticker tillbaks till... Kan jag ta bort den här lighten? Så. Hej Pippin! Hej då Pippin! Bam! nu skrattar vi. Nu skrattar vi. Men vi kommer dö av hajen här nu som kommer. Nej, tyst på det. Och jag tycker vi sticker nu innan det blir natt. Men du, fan vi har ju scuba gearet. Kan vi sätta på oss den? Men vad ska du med det? Oklart, det kanske ser lite bättre under vattnet då. Jag tar fram ett spjut. Kan man skjuta, kan man slå med den under vattnet? Ja, det vet jag inte, men det går ju att fiska med. Mm. Nu undrar du, hur tänker jag då? Ska vi sticka till... Kom igen, skynda! Ja, Susanne, det här är fan viktiga grejer, vet du, säger Figgidigi. Higgi. Ja, lugna ner sig. Figgidigi, higgi. 1, 2, 3, YOLO!
Frågan är om man ska simma och titta under vattnet. Det vågar man inte. Jag tittar under vattnet. Jag tittar inte under vattnet. Jag vågar inte det. Jag får panik och sånt där. Titta inte under vattnet då, vågar. Sluta. Du vågat. Så, jag är uppe. Är du uppe? Ja, jag ser dig inte. Där är du. Ta spriten nu innan vi går. Det är viktigt. Stirrar ni huvudet över? Ta spriten innan vi går. Ja, vi måste in i den här... Fest, vi ska in på... In i det här hörnet, va? Och jag funderar på att vi ska ta och göra en lite sån här... Vad är det här? Om inte vi ska ta med oss lite trä och skit så vi kan göra upp en liten... Ja, det kan vara bra. En saving position där inne. Tennisboll? Är det tennislandslaget som har varit? Ja, de är lite överallt. Ja, det är de. Här är det godis. Ta godis. Sprit och godis. Good shit. Bam! En vanlig fredagkväll. Ja, men. Nu... Om man är över 20 och får konsumera och sånt. Vad sa du? Du har gått fel. Vadå gått fel? Det är här. Ja, men jag försöker ju... Vi skulle hämta trä, sa du ju. Ja, små stickor. Stick. Stick och brinn. Kom, jag vet inte hur många sticks jag har, alltså. Det här är stick. Jaha, jag har tydligen 3 stycken. Ja, jag har fullt. Vänta, jag måste också ha stickor. Can't carry any more sticks. Ja, då kommer jag att carry dem åt dig. Vart är du? Men varför får jag upp sketna jävla... Leaf collected. Jag får bara upp massa sten och skit. Jag vill inte ha massa sten. Aj! Förlåt. Här är stickor. Nu börjar blåsa upp till storm då. Ja, nu går vi gömmer oss. Är det här sticks? Jag kan inte carry mer sticks. Kom nu. Nej, men då är det väl klart. Nu ska vi se så vi hittar. Oj, jäklar. Här är det, va? Varan! Bam! Åh, vad det laggar när man går in i grottor. Ja, när det bara... Ja. Jaha, då. Här har vi varit. Way. Har vi varit här? Det vet inte du. Varför brinner min pinne så lite bara? Jo, men här har vi nog... Oj, jäklar! Ska vi bygga... Det här är den här lucky number-grejen, ju. Lucky number? Ja, men man hittar varje gång hittar man den där lilla lucky number. Ska vi göra en liten save-position här? Ja, det kan vi. För vi har inte saveat på länge och det känns så obehagligt ifall spelet skulle krascha eller så. Då ska vi se. Då är det en stycken ABC, tack. ABC, du är i mina tankar. 1, 2, 3. Så. Där, shelter. Where are eller har you? Du satt ut? Nej. Nej. Okej, okay, jag sätter den här. Då är det inte... Oh, nice där. Bam! Yay! Där satt den. Save. Där satt Bam. Den. Har du saveat? Jag saveat också. Nu har jag saveat. Så. Oj, jäklar. Vad mörkt det blir när jag saveade. Ja. Från en grotta till en annan. Jaha, då var det ingen keycard. Vad gjorde vi idag från din då? Vi hittade en pistoldel. Ah, en pistoldel hittade vi. Det är inte så illa. Nej, kan du sluta? Hur gör du det där? Jaha. Jag blockar bara. Hola. Hej, hej. Kan jag bränna dig? Jäklar. Aj. Förlåt, det var inte meningen. Jag skulle se för att jag kunde bränna dig bara. Så det var inte meningen. Eller ja, det var lite meningen. Gott folk! Glöm nu inte lämna en fet tumme upp för en ny pistoldel. Vår enda pistoldel. Jag tror jag vet att det finns en pistoldel till faktiskt. På skärmen nu så ser ni våra lilla figwhip-ikon. Vad i helvete är det som händer här nere? Det är disco. Det får bli cliffhanger, Cliffhanger till nästa avsnitt. Yeah. På skärmen nu så ser ni våra lilla figwhip-ikon. Bredvid den så ser ni en rekommenderad video. Trycker ni på den så ser ni vad som hände i den videon. Det är ju jätteintelligent här. ses vi imorgon i ett nytt avsnitt. Det gör vi faktiskt. Ha det bra! Hej, hej! Hej då!